Vi bor i ett fantastiskt land. Sverige är ett rikt land. Vi svenskar har råd att hjälpa människor som behöver hjälp runt om i världen. Det har vi och det bör vi göra. Vi bör hjälpa människor i nöd, flyktingar, på rätt sätt. Svensk invandringspolitik hjälper inte flyktingar. Svenskt mellanstatligt bistånd är ett fullkomligt misslyckande och pengarna hamnar alldeles för ofta i fel händer istället för hos de hjälpbehövande. Och svensk invandringspolitik har väldigt lite att göra med att hjälpa flyktingar. 5% av de invandrare som har kommit till Sverige under de senaste decennierna är flyktingar enligt FN:s Genèvekonvention. 5%. Svensk invandringspolitik har för länge sedan havererat. Till skillnad från våra grannländer så ställer vi inga som helst krav på de som kommer till vårt land. Man kan bli svensk medborgare utan att kunna prata svenska. Utan att ens vilja bli en del av vårt samhälle. Så byggs inte ett välmående land. Så byggs utanförskap, hat, konflikter, enorma kostnader. Vi bor i ett fantastiskt land och det vill vi fortsätta göra. Om man har en översvämning hemma så är den första åtgärden att stänga av kranen. Och det är precis det vi vill göra. Vi vill stänga av kranen för att ge Sverige andrum. Att ta itu med alla de problem som den ansvarslösa invandringspolitiken har orsakat vårt samhälle. Och börja ställa rimliga krav på de människor som redan är här. För allas bästa. Samtidigt vill vi utöka stödet till FN:s flyktinghjälp så att människor i verklig nöd kan få tillgång till mat, till rent vatten, till tak över huvudet och till skolor för sina barn. Det är en villfarelse att man hjälper människor genom att föra en slapp invandringspolitik. Med hjälp på plats kan man hjälpa många fler från svält, från krig och naturkatastrofer. Tiotals gånger fler människor, kanske hundratals gånger fler människor. Det menar vi är en human flyktingpolitik. I vårt Sverige hjälper vi människor i nöd. Men den svenska välfärden och landets välbefinnande kommer i första hand. I vårt Sverige förs en ansvarsfull invandringspolitik.